Då var det dags igen, Albin. Ny vecka, nya möjligheter som man brukar säga. Ingen jackpot på Stryktipset denna veckan. Men en intressant kupong givetvis, där vi har även denna veckan mer kanske likt en Europatipskupong. Men det är ju en del Premier League-matcher här som jag tror att vi kan hitta lite bra drag i. Vad tycker du om kupongen i sin helhet när du kikar på den? Jag är väl glad framförallt att Chelsea inte är med på kupongen då. Det börjar bli en följetong nu, Dans säkra Chelsea. Skämt åsido, jag tycker det ser spännande ut. Det finns ju någon match där som jag inte är helt bevandrad med, men Premier League-matcher och så vidare, och spanska och lite tyska och sånt där. Där är kollen god, så att det ska nog gå bra det här tror jag. Härligt. 10-1 landade vi på Albin på poddsystemet förra veckan. Och du nämnde ju Chelsea här. Det var ju lite tråkigt. Jag hade ju på mitt egna system också på ett system en spik Chelsea där jag flög på bara den för 13. Mm. Ja, men det får ju stå för dig. Det får det göra. Och jag tar den också. Ja, jag har instruerat dig att Chelsea är... Nej, det är aldrig en bra spik. Aldrig varit. Nej, men skönt då att de inte är med denna veckan på kupongen. Men vi hoppar väl rätt in här. Match nummer 1, Nottingham Forest mot Arsenal. Ja, här är det väl huvudan ner på Arsenal. Det är ju över på allvar nu. Och det kan inte bli bättre eller sämre heller. Det blir en andra plats. Och det ska de vara väldigt glada för. Ja, egentligen ska de väl det när säsongen summeras, va? Ja, i och med att man alltid tänker att Arsenal är väl någon sån här fjärdeplatslag. Så med det sagt så ska de vara nöjda. Nu möter de Nottingham Forest som är hemmastarka. Ska de säkra upp? De är ju inte helt hundra klara än. Även att det ser väldigt bra ut. Så är det ju hemmamatchen då som de ska säkra upp det i, för borta tar de ju inte mycket till poäng. De tog igen mot Chelsea sist, men det är som jag säger, Chelsea. Där kan alla lag ta poäng, så att jag vill inte liksom höja dem till skyarna borta spelet på grund av det. Det är ingen värdemätare. Och nej, så det är ju inte det. Chelsea. De målen Nottingham fick göra i den matchen, det var brutalt billigt. Men här och hemma mot Arsenal tror jag absolut de bjuder upp till kamp. Sträckningen dock. Nu är vi väldigt tidigt ute idag. Det är värt att nämna för lyssnarna faktiskt att det är omsatt under 1 miljon. Vi har väl aldrig spelat in så tidigt här som på onsdagen som vi gör idag. Och det gör vi på grund av lite röda dagar här som kommer senare i veckan. Men, och det blir viktigt, Albin, att det blir kanske i detta läget mer spekulation kring vad sträcken tar vägen och lite så. Det får vi väl också försöka göra såklart. Ja, men, absolut. Jag ser det över hela kupongen här att det är väldigt... Ja, snurrigt sträckat just nu, men vi får ju som sagt spekulera. Jag tror att Arsenal 2 här, med tanke på hur oddsen är satta, kommer ju ändå vara rätt stark och spelas rätt hårt, tror jag. Och med det känner jag att vänstersidan är väldigt intressant. Nu är den ju absolut inte intressant när vi tittar på det här. Nej. Men tittar vi framåt lördag så tror jag att det ser helt annorlunda ut. Det kommer det på alla matcher, höll jag på sig. Ja, och då tycker jag att Nottingham-sidan är väldigt, väldigt intressant. Så att jag var inne på nästan att pröva ett kryss här. Och tänker mig att Arsenal står upp mot 60-65%. Jag vet inte om hur du resonerar kring det då. Ja, men väldigt svår match egentligen, tycker jag. Ja. Frågan är ju då, så lite som du är inne på här, var sträcken landar någonstans. Men samtidigt så bara för, även om man blir tvåa här, så ger man upp säsongen nu då bara, menar du? Nej, jag säger bara att Nottingham borta är en jättesvår match. När Nottingham vill, de tar de poäng här, så säkrar de ju kontraktet. Så ja, jag tror motivation, du brukar ju prata om motivation då. Med det sagt så tror jag inte Nottingham förlorar matchen, det tror jag inte. Men det är min utsaga och take på det här. Jag vet inte, Arsenal är givetvis det bättre laget, men definitivt. Jag tror det blir tufft.
Men känslan är väl då kanske att man ändå vill plita ner en helgardering ändå. Ja, du kan få med dig avkännetecknet om du känner att att du kan sova om natten. Ja, får jag med Arsenal-tecknet så känner jag att jag ändå kan göra det. Det är ju som du säger, jag tror ju Arsenal kommer gå upp ganska mycket här. Det är ju inget snack om saken. Frågan är ju då som sagt var man landar någonstans. Men ja, jag tror helgardering här är rätt väg att gå. Då får du med dig det då. Härligt. Och om du skulle få välja något tecken här Albin, lutar du då åt vänstersidan? Ja, ett. Etta. Hemmaseger. Jag drar nog till med krysset ändå. Yes, nej, men vi går vidare. Helgardering i match nummer ett och vi tar sen match nummer två där vi hittar Liverpool mot Aston Villa. Det hemmalaget ändå känns som att de har varit på gång, Albin. Ja, det är ju bara att titta i formbladen. Då kommer man fram till att ja, de är på gång. Leicester senast, det vet jag inte om vi kan dra några växlar alls på. Leicesters försvarsspel Nej. förblir ett mörker. Nu var det Johnny Hemlö som spelade med fäst där inne och det gick ju inte bättre. Nej. Så att, nej, men innan det har det ju gått bra också i rätt tajta matcher. Och Aston Villa har blivit ett litet sånt där lag nu. Det blev ju lite så att jag tycker Aston Villa har gjort väldigt bra matcher borta med. Men framförallt så är det ju hemma som de är fruktansvärt starka. Det var ju lite tur för Liverpool här som försöker sätta press på fjärdeplatsen. Att de får spela hemma den här matchen och inte borta. Då Precis. hade det varit betydligt tuffare. Ja, jag gillar ju sällan. Jag är ju en sån som, det är lite Chelsea-syndrom på Liverpool med att när jag spikar Liverpool då går det åt helsike. Så jag gillar ju det arbete Emery har gjort med Aston Villa och den truppen de har och så vidare. De har hot på olika sätt och vis. Och Aston Villa, även att ett sånt lag som Tottenham kan man gå. Man kan sätta press på Brighton. Det är ju ändå, vad heter det, Europaplatser att spela om. Så att, jag vet inte Dan, du kanske, jag känner lite på dig att du kanske vill spika av Liverpool. Men jag tror att det här blir en väldigt sevärd match. Som kan gå lite hur som helst för att Liverpools försvarsspel, även att de inte har släppt in speciellt mycket mål på slutet, så tror jag att det inte heller har prövats riktigt så mycket. Så att jag tror att det blir en prövning för försvarsspelet och en målrik match. Och hur det Ja, men, slutar, det vet jag inte riktigt. Så att jag var inne på helgarderaren här faktiskt, men ja, hur känner du? Jag älskar ändå hur du känner att jag vill spika Liverpool men jag ändå inte har sagt någonting. Det är Nej, ändå... jag känner det att det går igenom Ja. här, Dan. Jag vet inte. Det är Ja. någonting jag får Nej. av dig bara. Ja, och det är en helt rätt känsla också vilket gör att det blir ännu sjukare på något sätt. Ja, men du vet, vi har spelat in det här alldeles för länge så att Ja. jag får de vibesen av dig, så är det. Nej, men jag tycker att Aston Villa har gjort det bra såklart. Man krigar om de här sista platserna om spel i Europa. Nu mötte man ju Tottenham här senast där man vann. Nu tycker jag kanske att man ändå stöter på det tuffaste motståndet här på flera antalet matcher man har mött. Och jag tror att det här nog efter 90 minuter blir en för tuff uppgift för Aston Villa. Så jag är ju inne på att spika Liverpool här där jag tror att man tar samtliga poäng här av återstående matcher av säsongen. Det blir din, är det här din spik den här omgången då alltså? Jag är Är en det av här dem i din alla fall. Chelsea då? Det här är mitt Chelsea denna veckan. Ja, men då om det är så, då ska vi inte annat än att spika väl, eller är Nej, jag tycker ju inte det. det? Nej. Då gör vi det om. För Ja. din skull. Ja, men känns det inte som att de ändå bara plockar alla tre poängen då? Det är väl klart de har möjligheter till det. Jag tror bara att de kommer inte hålla nollan. Nej. Sen vad det gör, de är ju starka framåt, så är det ju. Men ja, jag tror det blir sevärt. Och sen får vi väl hoppas att Liverpool drar det längsta strået helt enkelt. Härligt. Speaker match nummer två. Vi jobbar in Liverpool, även om det känns tufft att göra det som Manchester United-fan. Och på tal om dem så har vi dem i match nummer tre. Bournemouth som tar emot Manchester United.
Här känns det väl någonstans. Ja, det strecken är totalt felaktiga. Jag tror att United kommer upp mot ja, en bra bit upp. Absolut. 65-70 kanske. Någonting sånt där till och med. Så det blir ju en väldigt stor favorit. Ska väl också vara klara favoriter med tanke på att det ena laget har att spela för det andra inte. Det är väl så det ligger till. United är ett lag jag inte heller har velat lita på över säsongen. Jag tycker att det är väldigt upp och ner. Framförallt bortaspelet tycker jag inte är bra. Nej. Det är krampaktigt anfallsmässigt på bortaplan upplever jag. Och frågan är väl om Rashford kan spela den här matchen eller inte. Det är frågan. Det är väl någon leg injury. De får massera till. Nej, alltså. Motivationstvåa, ja. Bättre laget, ja. Men går det verkligen att lita på United som vad jag tror stora favoriter på bortaplan? Det är väl den frågan jag ställer mig. Nu spikade vi Liverpool också. Så att, då frågar jag mig ytterligare om vi verkligen ska spika United också. Nej, kanske inte. Tveksam till det egentligen med tanke på hur bortaspelet har varit en längre tid. Ja, Bournemouth på hemmaplan, det är väl där man liksom gör det ganska bra med publiken i ryggen och det här liksom intensiva spelet. Och jag tror definitivt man kan stå upp bra här mot Manchester United i den här matchen där man egentligen, som du är inne på, inte har något direkt att spela för. Man är väl matematiskt klara också, va? Absolut. Det är bara två omgångar kvar så att. Ja. Så jag menar, nej. Nej, spika Manchester United här tycker jag inte heller kanske är rätt väg att gå. Nej, alltså inte när du spikar Liverpool, då blir det liksom kaka på kaka, om man kan säga så. Så att Vad tänker vi vad ska vi helgardering göra? Ska då, vi eller? kryssa väl hela vägen? Jag tror väl att man kniper en poäng i alla fall, så kryss två tror jag ju räcker gott och väl här. Ja, men då plockar vi med oss krysset i alla fall, tycker jag. Härligt. Jag tror väl att det är ju ändå fördel, lite som du är inne på här, återigen Albin, med motivationstvåan. Så jag tror väl att det är inte bara rent oddsmässigt och allt, utan det är ju fördel Manchester United här, helt klart. Så det blir väl tvåan man lutar åt. Men peta dit krysset, för jag tror vi kan hitta fint värde där framåt lördag. Ungefär så. Vi hoppar väl direkt vidare då till match nummer fyra, där vi hittar Wolverhampton mot Everton. Oj, vad det är ångestladdat nu i Everton. Ja, det är ju det. De har ju en jäkla tur att de här övriga åsnorna bakom är alldeles för dåliga. Leeds och Leicester, de. Ja, jag vet inte. Det har funnits många chanser för Leeds och Leicester att gå om Everton, men ja, det verkar tufft att göra det. Nottingham tror jag på då gör jobbet mot Arsenal och då är det ju. Då är det de där tre där nere som ska kriga om det. Wolves. Det är inte deras typ av uppgifter här. Nej. Hemmaspelet dock har varit väldigt, väldigt bra. Så att det är fint hemmaspel på Wolves. Men de gillar ju att möta bättre lag egentligen. Medan Everton Definitivt. kommer givetvis med Sean Dyche i spetsen där och liga till sista blodsdroppen. Ja, och borta matchen mot Brighton var ju helt magnifikt av Everton, tycker jag. Ja, jag vet dock inte riktigt hur många växlar vi ska dra av det, för Brighton kom inte alls upp till standard. Jag vet inte vad de höll på med. Nej, men jag tyckte det var Everton också som gjorde det bra. Som gjorde att Brighton inte... De stängde de ytorna där Ja, Brighton gör det väldigt bra. Och, ja, jag tyckte de gjorde en det väldigt var bra ju som prestation. att Daesh verkligen hade gjort läxan. Men Wolves har ju inte samma frenesi i anfallsspelet som Brighton. Nej. Det här blir mer en gruff och brunka match. Och jag tror att det blir rätt målsnålt. Jag hade velat helgardera, men för trots att Everton behöver vinna den här matchen så. Det har jag lärt mig också att Everton är inte ett lag och bara motivations-Everton. Det kommer vi ihåg, det var väl några omgångar sen tillbaka vi sa det också. Då fick de stryk hemma mot, vad var det för lag? Det var något typ Brentford eller någonting. Så att, nej, jag. Helgardering säger jag då. Jag vet inte vad du säger.
Jag kikar lite här. De har Wolverhampton och sen avslutar man med Bournemouth hemma. Jag tror ju X2 blir ett bra spel här för att plocka bort, för att ta 3 poäng hemma i avslutande matchen. Och då hävdar jag, då är man ju klar, då är man ju klar Ja. för fortsatt Premier League-spel. Det är ju viktigaste matchen på säsongen, hävdar jag. Ja, eller nästa. Ja, men tar man poäng här, då kan man ändå spela lite mer avslappnat inför sista omgången, tänker jag. Förvisso. Ja, det är klart som korvspad att de kommer göra sitt max för att ta poäng. Det förstår nog alla. Det är bara det att Wolves tror jag gillar den här uppgiften lite och på hemmaplan som sagt, där Wolves har varit omutliga. Då tror jag att deras, att de har, även att det ser ut som att de inte har något att spela för. Tror jag att de har en väldigt stor morot i att jävlas med Everton. Så är det ju. Liksom det är nog det tugget som går i omklädningsrummet att fan, nu sätter vi dit dem där så att de får riktig rangskita inför sista liksom. Ja, men exakt. Men jag menar, kikar man samtidigt så om Everton förlorar den här matchen och Leeds Leicester vinner sina, då är man ju, då är det Ja. ju. Det är så, det är klart det är så. Alltså som du liksom resonerar så är det väl klart att Everton vill ha poäng här. Det är klart man vill Ja, det. det blir dock samma utfall om man bara får kryss med sig och Leeds Leicester vinner, va? Ja, krysset tar mig upp på 33. Då är man ju lika med Leicester om Leicester nu mot all förmodan skulle vinna en fotbollsmatch. Det är ju det också. Ja, då går de väl förbi på bättre målskillnad Ja, då. Leicester gör ju det. 18 och 24. Så är det ju. Så att då, och nu om Leeds skulle också vinna. Ja du Dan, vill du köra X2 så visst fine, men jag är inte övertygad, det kan jag säga personligen. Nej, jag tror Christ får räcka här. Jag tror Everton kan bli ett bra drag här på lördag som en potentiell spik. Den galne vetenskapsmannen, han spikar Liverpool och så säger han att Everton kan vara en bra spik också. Nej, men den kommer jag definitivt hålla lite extra koll på framåt spelstopp, var strecken landar någonstans. Och ja, hittar jag det värdet på Everton som jag får nu, då kommer det nog bli spik här på något system. Galenskaper, men vi kör kryss för den. Ja. Härligt. Mycket resonemang i match nummer 4, men det blir det ju så här i slutet på säsongen när de sista poängen ska fördelas. Krist får ju match nummer 4. Fördel Everton säger jag och vi tar oss till match nummer 5 som är den avslutande matchen i Premier League. Fulham Crystal Palace. Ja, två lag som har släppt på handbromsen i takt med att de blev klara. Det finns inte så mycket att spela om egentligen från någon sida. Bra att det blir en öppen match. Mitrovic är tillbaka i Fulham också. Medan Crystal Palace har ju fått igång hela maskineriet med nu när de har fullt manskap där framme. Så att det här kan gå lite hur som helst tycker jag. Tror som sagt att det blir bra. Bra drag i lådan. Det är sällan man säger om Crystal Palace, men jag tror det är den här gången. Så att var det landar, det vet jag inte. Jag vet bara att jag tror att det blir någon sån här 3-2, 3-1, något åt något håll tror jag. Kanske, om jag skulle välja någonting så är det väl gubbe då. Men det kanske är lite friskt, jag vet inte. Nej, men jag tycker det är också en väldigt svår match som du säger här, var den tar vägen någonstans. Full fart framåt. Kan väl få se lite mål här. Gubbe känns väl inte helt osannolikt. Annars är det ju att man bara helgarderar och går vidare. Ja. Går med krysset Du eller kan få inte? välja. Du kan få välja, Albin. Tro det eller ej. Är det så? Ja. Jag tycker att de här lagen, man förväntar sig mycket kryss men det spelas sällan kryss tycker jag. Så att jag tycker gubbe är kul. Gubbe kul, säger Albin. Och då kul gillar även jag. Så gubbe plitar vi dit. Och det innebär ju 1-2 på kupongen. Vilket håll lutar du åt om du måste välja? Svårt. Ja, alltså, jag tycker konstigt nog att Fulham har spelat så pass bra ändå. Trots att de absolut inte har någon anledning till det. Så att, det är väl ändå ettan med tanke på hemmafördelen då som går först kanske. Då är jag benägen att hålla med Ja. dig.
Premier League avslutat. Vi går vidare till match nummer 6 där vi hittar lite playoff. Det är ju returmötet mellan Carlisle och Bradford. Här tycker jag en hel grej är på sin plats. Bradford vann första mötet med 1-0. Så att, och nu åker jag över till Carlisle. Och givetvis vill de vinna den här matchen för att ta det till förlängning eller eventuellt klara det på egen hand direkt här. Så att det är klart att ettan är ett bra streck. Men samtidigt så vann ju Bradford ändå första matchen. Så att det visar ju någonstans att de har kvaliteterna till att lösa det här också. Det är väl krysset som kanske inte behövs i så fall. Skulle väl förvåna om det blir 0-0. Då gör ju Bradford en väldigt stark defensiv insats kan man ju säga. Om de skulle, och inte kontrar in den heller. Det finns ju både scenarion där de tar upp målvakten på hörnet på slutet och allt möjligt och så vidare. Så att det är väl krysset i så fall som jag inte tycker känns jätteaktuellt. I övrigt så kan det väl gå åt båda hållen där. Ja, men lite så. Men man funderar lite på vad sannolikheten är att det blir 1-0 här till Carlisle och det blir en förlängning. 1-0 borta, 1-0 hemma. Och sen så får matchen gå vidare så att säga. Så är det ju. Det kan ju mycket väl bli. Om vi pratar logiska termer. Men ja. Bradford kan ju kontra bort Carlisle också. Bradford 1-0 så ger väl Carlisle upp kanske. Och de har ju spelat genom hela senaste perioden åren så har de spelat väldigt jämnt. De här båda lagen har vunnit varannan i princip. Så att det ligger en jämn match. Jag tror att Gubbe är bra här. Antingen gör Carlisle 1-0. Håller undan till 1-0. Eller så gör Bradford 1-0. Och då ger Carlisle slaget förlorat. Det tror jag. Ja, nej, men jag var inne på att spika Carlisle. Men jag köper ditt resonemang. Så vi kör en Gubbe då. Även i match nummer 6. Ja, jag tycker det är rimligt. Även att Carlisle kanske då. Alltså som du resonerar i att. Ja. Logiskt sett så ska Carlisle kanske ta det till förlängning eller någonting. Men ja, man kan gå bort sig också. Så är det. Absolut. Ja, men då spelar vi 1-2. Jag säger ändå fördel såklart hemmalaget här. Ja, men det får man bli göra kanske. Härligt. Vi tar oss vidare Albin till match nummer 7. Och då rör vi oss mot Italien. Atalanta tar emot Verona. Verona. Ingen bra säsong. Men man kan rädda sig. Definitivt. Medan då Atalanta har ju en holmgång där uppe. Det är ju faktiskt så att man är uppe på Milan-höjder om man vinner matchen. Men samtidigt 1-0 mot Salernitana alltså. Senaste matchen. Salernitana har jag ju sett ett par gånger. John Poole brukar sitta ofta på söndagen och titta på fotboll och är ibland Salernitana på tvn och det är inte bra alltså. Och förlora mot Salernitana, det glädjer mig inte. Och tittar man på inbördesmöten mellan de här två så är det den sjuka statistiken att bortalaget alltid vinner. Dessutom, det tycker jag är lite intressant. Just det. Så att... Jag vill inte lita på Atalanta med tanke på framförallt senaste insatsen. Hellas Verona är inte bra. Men de knöt ändå ihop det mot Lecce borta, den här bottenkonkurrenten. Så att de har förmågan ibland att knyta upp matcher på bortaplan. Så att, ja men exakt. Jag kan ju ibland resonera lite Albin, lite tvärtom där. Att... Ja, man litar inte på dem med tanke på senaste prestationen. Jag kan ibland framförallt lita på lag på grund av det. Därför att när man gör så dåliga prestationer som Atalanta gjorde senast mot Salernitana. Tillbaka direkt på hemmaplan. Fansen i ryggen. Man måste studsa tillbaka. Det har nog diskuterats ett och annat i det omklädningsrummet denna veckan efter den matchen mot Salernitana. Så att man gör en liknande prestation igen ser jag som låg i detta läget. Med tanke på vad man också har att spela om. Ja, så kan det mycket väl vara. Du vet med själv att man vill göra bättring efter en sämre prestation. Så är det. Exakt. Men menar du att det räcker till 3 poäng då? Eller?
Jag tror att det räcker till 3 poäng och att man tar denna chansen. Sen så är jag väl inne lite på att resonera kring, okej, vad landar Atalanta rent sträckmässigt då? För jag menar, Verona har ju också en del att spela om, som du nämnde här. Det är ju väldigt tajt även i nedre regionen av tabellen. Jag tror inte kanske att liksom Verona i detta läget är nöjda med 1 poäng. Sen så gubbe igen känns kanske lite långsökt. Så jag är väl inne kanske på att man bara spikar Atalanta i detta läget. Ja, är du inne på det så får vi väl landa i det helt enkelt. Ja, men jag är ändå inne på det. Och lite med tanke på vad man har att spela för, tala för givetvis. Senaste prestationen, där finns kapacitet åter till hemmaplan. Ja, detta är en match man på säsongen ska vinna om man ska ha i Europa överhuvudtaget att göra. Och jag tror att man kan hitta den chansen. Ja, men då gör vi så. Härligt, vi går vidare till match nummer 8. Och då rör vi oss mot Spanien. Där vi hittar Almeria mot Mallorca. Här är ju, ja, jag vet inte, den här matchen känns ju oviktig på många sätt, men Almeria har väl det lite mot strupen i alla fall. De har ju gaskat upp sig så att, och tagit lite poäng här framförallt. Starka segrar mot lag de krigar mot. Så att det får man ge dem, och hemma här så har de en god möjlighet. Mallorca är ju ett erkänt bättre hemmalag än bortalag. Det har jag fått lära mig. Så att det är goda möjligheter för Almeria någonstans ändå att ta 3 poäng här. Gör de det, då kan man ju liksom ta in ordentligt med luft. Och andas lite. Så att de har ju sket i Affe där som är 2 poäng efter. Det är ju det. Ja, jag är inne på samma sak. Antingen spikar man av Almeria eller så petar man med krysset. Det kan du få välja, Albin. Ja, nej, men då tycker jag vi ska spika Almeria faktiskt. Man tar väl sista chansen här. Man kommer ju vara klar om man tar 3 poäng. Ja, alltså jag gillar kapaciteten i Mallorca, men det är framförallt hemma som Mallorca är på ut sin fulla kapacitet. Där förlorar de mycket sällan, oavsett vilket lag som kommer att besöka. Men ja, borta så är det lika roligt. Så att, ja, etta, det tycker jag. Härligt, vi ordar inget mer i match nummer 8, utan vi spikar av Almeria som vi tror har goda chanser mot Mallorca. Match nummer 9 fortsätter i Spanien och det är Athletic Bilbao som tar emot Celta Vigo. Och vad har hänt med hemmalaget här? Ja, det är kräftgång. Jag satt och tittade på matchen mot Betis. Som jag sa inför, för Villarreal var väl med på stryket sen, va? Då tror jag höll den dialogen för er alla att nej, jag såg ingen ljusglimt i Atletico Bilbaos anfallsspel den matchen. Och sen åker de på en 5-1 då i matchen efter. Precis. Det var väl Europatipset? Ja, Europatipset kanske det var. Match nummer 13 om jag inte minns fel. Där spikade vi er alla utan att tveka. Sen trodde jag inte det skulle bli 5-1. Men det är inget bra. Celta Vigo på sin sida är också ett sånt där lag som alltid har presterat bättre hemma. Men med tanke på, jag tycker ändå det finns en höjd i Celta Vigo med Iago Aspas och så vidare. Så att jag kan nog absolut störa, och de har stört Bilbao de sista matcherna de har mötts också. Ska sägas. Så en helgardering här, det tycker jag absolut är på sin plats. Jag tycker det är också helt rätt väg att gå. Jag tycker krysset är väldigt intressant spel här. Båda lagen underpresterar för tillfället, får det inte att stämma. Och jag tror på en målsnål historia här, där oavgjort ligger väldigt nära till hans. Ja. Men spikryss får vi inte spela så att det blir hel. Nej, det får vi inte göra. Så då helar man och så går man vidare. Det är sen gammalt. Härligt. Match nummer 10. Då har vi avslutat både Italien och Spanien och tar oss till Frankrike. Lille Marseille. Lille Marseille. Fina Marseille. Det är väl ligans bästa bortalag skulle jag säga. Har varit det stora del av säsongen i alla fall. Här spelar man. Man tappar, han har inga möjligheter på titeln och det har man ju sällan i Frankrike. PSG har väl inte gjort sin bästa säsong, men ändå så vinner de det här.
Jag vet inte, båda har väl en del att spela för. Men samtidigt inte, alltså båda har väl någon form av motivation ändå. Ska man väl ta med sig. Båda lagen har ju en hög höjd. Och Lille är väldigt bra hemma. Medan Marseille är väldigt bra borta. Ni hör ju. Jag tycker att det här kan gå lite hur som helst faktiskt. Jag har väldigt svårt att reda ut det. Tror att det blir en väldigt, väldigt bra match. Men hur den slutar. Det är svårt. Jag har helgarderat här alla dagar i veckan. Det kan antingen vara så att Lille fortsätter sitt stabila hemmaspel och vinner den här matchen. Eller så är Marseille sedvanligt starka borta. Och tar de 3 poängen. Så jag vet inte. Jag vet inte alls. Jag har bara helgarderat och bläddrat vidare om det var jag. Ja, men det är ju du och jag. Så det känns ju som en rätt väg att gå. Jag tycker också att det är en väldigt svår match. Båda lagen krigar på varsitt håll om de här återvärda platserna. Och ja, Marseille har ju liksom fortfarande chansen här mot Lens och knipa Champions League-platsen. Så den kommer man ju definitivt kriga för. Helgardering, eller så tycker jag ju kanske att X2 är ett drag här annars att plocka bort Lille. Men vill du helgardera Albin så gör vi det. Ja, det har varit en farlig väg. Vi kör helt. Då kör vi en helgardering i match nummer 10 och tar oss till match nummer 11. Fortsatt i Frankrike och vi hittar Nantes mot Montpellier. Nantes mot Montpellier. Ja. Nantes. Ingen bra för dagen. Men Montpellier är ju också sådär High Chaparral. Jag kallar dem. Och någon gillar att spela mot Montpellier. Jag har också fått erfara och lära mig. Så att här är tufft igen då, alltså. Det är riktigt tufft. Jag vet inte om man bara. Man kan ju stirra sig blind på att Montpellier har gjort lite mål på slutet och vunnit någon match. Men Nantes generellt sett har ju varit svårt att slå hemma. Men nu har det ju gått lite troll i det. Men den här 0-0-matchen sist borta var nog ändå 90 för dem. Ja. Så helgardering eller alternativt kanske kryss 2 om man vill vara lite fräck. Men, ja, jag vet inte om jag vill vara så fräck här. Där jag tror motivationen här är ju såklart skyhög för Nantes. Det är 3 poäng här som gäller. Allt eller inget. Annars så är det ju antagligen tack och hej till liga. Ja, det är klart det är så, men frågan är om de har det i sig. Montpellier har börjat spela bättre fotboll. Det är så många lag som blir så när de inte har något att spela för, det blir bättre fotboll. Ja, men exakt. Så, men ska vi inte bara helga redan? Det tycker jag vi kan. Det gör vi. Vi helgarderar matchen med 11. Det är nog lite tvärtom mot dig, Albin. Jag tycker ettan är intressant här. Sista chansen, tar man den? Ja, jag tror att man gör det. Det är ju en motivationsgrej såklart, men fotbollen ska ju spelas också. Absolut. Vi går vidare till match nummer 12. Vilket härligt möte vi har framför oss, Albin, i Bundesliga. Bayern München mot Leipzig. Ja, Leipzig jagar om tredjeplatsen och Bayern München måste ju gå rent. Känner man ju. För Dortmund snubblade ju där. Tyvärr för dem. Verkligen. Vilket har gett Bayern förarsätet nu i den här jämna toppstriden. Leipzig har ju jättefin Albin nu form. Också. Förutsättningarna Albin nu är ju också att 2 matcher kvar. Vi ska hitta en spik och en ska vi helga det. Så att snubblar Bayern här i liga racet. Det är väl frågan om de gör det. De borde ju inte göra det. Man tycker ju de inte det. De har ju allt i världen att spela för. Och det brukar bli öppna, det blir ju öppna matcher i det här. Så att 0-0 är ju inte liksom på kartan, utan antingen så blir det skrällseger eller så vinner Bayern det här rätt klart, tror jag. Ja. Vi får väl tro att Bayern gör jobbet på hemmaplan. Hade varit ja, men gör man inte det? Tuffare. Ja, jag håller helt med. Då har man kanske helgrejat ganska snabbt. Man har ju Leipzig nu då. Sen är det ju en match kvar. Det är mot Köln på bortaplan.
fina kull med den aggressivt skrikande hårde tränaren där. Den blir inte helt lätt den matchen, så att det är nog bäst att ta sina 3 poäng här. Ja, jag tror att det är så och att man gör det. Så det är väl bara spika Bayern München här och så jobbar vi in ettan. Ja, vi får helt enkelt göra det med tanke på hur vi låg till också rent sträckmässigt. Sen så jag menar kanske rent jämför man de här 2 matcherna så är det kanske mer intressant att hitta en spik i match nummer 13. Men det känns väl som att kunskaperna både vad gäller Brann och Lilleström är väl sådär för dagen var man står någonstans. Så då känns det väl kanske lite mer tryggt att spika Bayern i detta absolut. Läget. Absolut, och det känns som norska matchen har ju tagits in på vissa Europa-tipskuponger och sådär. Och känslan är att det är vins och förloras huller om buller. Så att det känns väldigt skönt att kunna helgardera match 13, det gör det absolut. Härligt, då har vi satt ihop systemet även denna veckan. Vilket är daget man inte får missa, Albin? Ja du, dragfronten. Ja, nu ser det inte ut som ett drag i talande stund, men Nottingham Forest kommer vara mitt drag, för jag tror att de sjunker betänkligt i procent och Arsenal sticker iväg, så att då gläds jag med Nottingham Forest. Och jag gläds denna lördag med Everton. Glöm inte dem på kupongen. Jag tror att de har goda chanser. Håll utkik var procenten och strecken landar någonstans, men det blir mitt drag för veckan. Systemet, var hittar man det, Albin? Det är ju vårt kära tillsammanslag, spelkast tillsammanslag. Exakt. Så in där och säkra er andel inför lördagens omgång så önskar vi väl alla en fortsatt trevlig vecka och en trevlig helg när det väl är dags. Det ska vi absolut göra. Lycka till allesammans. Hej. Hej, hej.